Kan du vara tysta lite grann? Tyst! Tyst! Jag ska berätta en sak. 23 maj, då kommer vi köra några låtar för dig gratis på internet. Viktor! Jag tycker om dig, men lite grann tyst. Ja, jag har fått en ny person i bandet. Han stämmer fan hela tiden. 23 maj! 23 maj! Det är jävla värdelös, håll inte stämningen en sekund. Exakt som du. 23 maj! 23 maj var det. 23 maj. Ska vi ha kul? Vad ska vi göra då? Ja, då ska vi spela in en livestream. Alltså, 23, jag menar, en två, en tre. 23 maj, en lördag, 19.00. Och vi kommer inte köra den här låten, men vi kör den här låten nu. För det är kul. Okej. Okay. Mm. Det här låten halleluja på dig. Vi ses 23 maj. Ja, kör då. En, två. Ja, halleluja. Herren ger, Herren tar. Ja, halleluja. Jag lovar att allt ska bli bra. Jag vaknar upp på morgonen, jag tar min Alvedon. Jag sätter på Madonna på min grammofon. Jag sprang sen ut på myren, sprang med folk av samma sort. Alla var vi nakna, vi siktade mot sky. När vi nådde molnen, då föll vi ner i dyn. Jag fick en himmelsk syn.